bakom startbilen och de har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V5-ans tredje avdelning. Till ledningen nummer 4, My White Eagle. Längre utifrån 5, Loki Survive. Galopp för 6, Manowar. Ännu längre utifrån nummer 7, Panther Face. Som är i tredje spår än så länge när vi är mitt i den första svängen med 4, My White Eagle i ledningen. 5, Loki Survive på utsidan. Fortsatt via tredje spår 7, Panther Face. Som är på väg fram till positionen först i andra spår samtidigt som ledande 4 My White Eagle kommer till 500 meter och passerar på 11,7. Nu med 7 Panther Face utvändigt. Diskvalificerad nummer 11 Hotpoint Peter Untersteiner. I rygg på ledaren 2 on the line, andra utvändigt 5 Loki Survive. Som 3 i andra spår, 3 Lovely Vacation, tredje invändigt tar 9 Rapid Online. Fjärde utvändigt för 10 Hennessy Boko och där bakom 8 Tirbuchon. Ledande 4 My White Eagle ut på den sista bort till långsida med 700 meter kvar. Leder med 7 Panther Face utvändigt och attackerar nummer 3 Lovely Vacation i tredje spår. Med som 2 i tredje spår 10 Hennessy Boko. Varvet på 13,9. 4 My White Eagle leder med 7 Panther Face utvändigt. 3 Lovely Vacation går bra där ute i spåren. Med som 2 i tredje spår 10 Hennessy Boko. I rygg på ledaren har vi nummer 2 on the line. Drygt 300 meter kvar. 4 My White Eagle i ledningen. 7 Panther Face i närkamp i andra spår. 3 Lovely Vacation i tredje nu via fjärde spår. 10 Hennessy Boko. 4 My White Eagle leder. 7 Panther Face nu med grepp i andra spår. Här kommer 3 Lovely Vacation och utmanar. Det är mindre än 100 meter kvar. Stefan Söderqvist på väg mot segern bakom 7 Panther Face. Resultat lopp 5 V5 3. Här segrade nummer 7 Panther Face Stefan Söderqvist. Tvåa blev 3 Lovely Vacation Øystein Larsen. Trea nummer 2 on the line Ola Samuelsson. Ordningsföljd 7-3-2. Segrande Panther Face är uppfödd av Lutfi Colgjini och Anna Svensson. Ägd av Denko och HB Kollered. Tränad av Admir Sukanovic och körd av Stefan Söderqvist. Vi hälsar kretsen kring Panther Face välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln och lämna ner dit. Varsågoda. Ja, det var en imponerande vinnare vi fick se. Vi är femmans tredje avdelning. Admir Sukanovic. Är det en tränare nummer 7, Panther Face, som tar karriärens
sjätte seger och det var årets första i den åttonde starten. Och här kommer Stefan Söderqvist som har gjort körsvensjobbet och får lite godis. Du vill inte ha någonting att dricka? Jag har lite grus i mun så då sköljer jag ner det bara. Men ingen grus i maskineriet? Nej. Vad säger du om Panther Face ikväll? Han var jättefin får man ju säga. Det var ju ett tungt lopp för hans del och tyvärr så får han ju det ofta och det var så idag också, men han gick segrande ur striden ändå då. Hur kommer det sig att han ofta får tunga lopp? Ja, han är ju inte så där blixtrande snabb och ja, han har fått svar många gånger när man har kört fram och så där och ja, så har det blivit. Vad tänkte du i inledningen här? Jag ville ju vara med ordentligt för han kändes laddad och fin och komma så långt fram som det gick då. Och, ja, vi kom ju nästan till ledningen men det var en bit dit. Vad tänkte du när det inte blev så då? Ja, det är klart, jag tyckte det kändes lite surt då men han kändes så pass fin hela vägen. Han kändes väldigt laddad och liksom på åt, så att sista sväng så ja, hade jag mycket krafter kvar så att då hade jag väl stora förhoppningar. Och hur var feelingen över upploppet? Ja, det kändes bra. Jag tyckte han gick undan lätt och på ett säkert sätt. Första segern i år i åttonde starten kan ju vara lite förvånande när man ser den här prestationen. Ja, men han har väl kanske inte haft den rätta formen och lite skadeproblem och sådär. Och då tar det alltid lite några lopp innan de är igång ordentligt också. Är han bra nog att kunna hävda sig på lördagarna tycker du? Ja, i grund och botten så är det en sån häst, absolut. Grattis till detta. Tack så mycket. Säger vi till Stefan Söderqvist alltså, som vinner det femte loppet. Admir Sukanovic är det som har ställt 7-årige Panther Face i segerskick. Första segern i år alltså i åttonde starten efter ett imponerande lopp. Och här segrifilerar nummer 7 Panther Face, ägd av Denko Handelsbolag Kållered, tränad av Admir Sukanovic och körd av Stefan Söderqvist. Spelsiffror.